Tjena allihop och välkomna till en ny video. Idag så kör vi Farming Simulator igen. Och vi kör på No Man's Land. Och jag ska sätta på mitt ingrenljud. Ska vi se. Så sänker vi det. Ja, vi kör på No Man's Land idag. Och vi ska plocka balar. Tänkte jag. Och det regnar som fan. Men... först och främst så vill jag ha ett valskrivet kan jag tycka. Så om vi går in och ska bara sejva lite här. Om vi går in här så går vi bort till frontloaders. Sen köper vi ett svart valskrivstoll. Så. Perfekt ju. Ska vi bara starta min Pre-90T. Det blir väldigt bra. Så hinner vi kanske upp innan det blir mörkt och sen måste jag lämna tillbaka casen också. Ja, som sagt, jag kör inte så mycket off-cam då så att säga. Jag lastade dock av alla säplings off-cam, men det är ju ändå ingenting som ni kanske vill se. Så det, där står min lilla stora Massey Ferguson 3090. Och jag körde faktiskt upp med bakgafflarna och hämtade den där extra pallen. För jag måste byta när jag går och lägger mig i natt. Alltså i spelet då måste jag byta det för det kommer svämma över helt enkelt. Så kommer det spamma sönder där uppe i hörnet att det inte finns plats för att spåna hägg. Och då kanske vi kan sälja också i nästa avsnitt. Det beror på priset just nu. Vi ligger i koskit säkert. Det ligger på 2000 och det kan gå upp till 3000. Så vi får kanske vänta till morgondagen om det går upp eller ner. Jag har inte en jävla aning om. Ja, då var vi framme och ska hämta balsprytet. För det behövs ju. Och så skulle vi kunna ta med en pall ner på balsprytet också. För det ser för jävligt ut här uppe. Jag har ju verkligen bombarderat med grejer som är gjorde. Och då tänker jag att vi kör här då. Jag ska ju, det är ju nämligen så att jag ska lajma fältet efter jag plockat balarna på det. För det behövs ju också lajmas emellanåt och detta var fertilizer. Men jag trodde att det var lime först. Men jag kan köra en fertilizer också. Men vi ses väl när vi är hemma på gården igen så. Där var vi tillbaka igen på gården. Och det är väldigt ljusskillnad när man sitter så här. Det tycker jag är konstigt. Ja, nej, nu får vi försöka lägga oss här. Den här traktorn kan bara stå där inne, nej. Den får stå här borta. Så. Ska vi ställa av... kan vi ställa av den här pallen här kanske. Då, där står casen. Den ska vi faktiskt lämna tillbaka för jag vill inte betala dens kostnad för att ha över natten. Och den här casen, jag tycker om den. Riktigt bra, kanske någonting att investera i. Problemet är ju bara att svängarna är dåliga men det kan inte vara. Ja, då lämnar vi tillbaka den. List items. Så. Då är den borta. Japp, där kom den. Som jag visste. Så. Så får den stå där till imorgon. Så får vi springa bort och byta i mörkret. Japp, med slime, som sagt. Så, får vi lyfta den. Satt och kollade på lite YouTube-hyper men sen kom jag på att nej, jag får spela in en video nu på Farming Simulator.
Och sen så blir faktiskt nästa video blir då på nyårsafton. Och sen blir det ju inte mer videos för nästa år. Och jag vet inte om jag vill. Jag är med upp. Så, då kör vi bort dig. Åkafton är ändå jävligt bra att ha. Nu spånar du där. Det tycker vi inte om du blir här jämfört med andra. Så kör vi och fixar den här. Så. Jag och pappa skulle egentligen köpa traktor idag, men klockan blev för mycket och han är inte hemma nog. Men vad i helvete? Vänta, jag måste få dra ner tiden. Du får ligga bland de andra två här. Ja, de kanske vi kan få med sen när vi kör och säljer detta. Sådär, sådär, sådär. Fint, fint. Och fan mörkt. Svart som natten. Den får inte plats i garaget. Nej, då får den stå här vid natt. Den får, behöver inte stå på den där pallen kanske. Så, Massa Ferguson, Massa Ferguson, Ursus Grolle. Hoppas att det slutar regna till imorgon. Så, då går vi lägger oss och så sover vi 12 timmar i max, då gör vi det. 9000 in hittills. Great damage as weakwell. For no more place to egg. Men vad fan det är. Great damage. Nu ska vi se vad det är. Hoppas att det är. Är den full? Jävlar, den fylldes över natten. 7 jävla tusan. Jag tror knappt mina ögon. Ja, jag blir klar i alla fall. Så, då ska vi se. Det är ju blott pris på ägg. Jävla kors i taget himla skymning. Det är... Ja, vi får helt enkelt vänta med... Ändrade planer, blev ingen bollning. Nu blir du upp och sälj ägg. Eller vänta, nej. Vi kan göra det i nästa video. Sätter vi det på real time. Flasktratt också. Nu jag vet inte vad jag ska göra riktigt. Jag har ingen med pallar. Ingen traktor här. Grollen har vi för sig. Vi kan köra putta bort den. Ja, det var jävla med en surprise. Jag tror inte att den skulle bli full faktiskt. Så, kom grollen till användning med. Det var ju trevligt. Vi som fattigbrukan har också en grolle. Så. Bra, då får den lava så då. Så får det ägget spåna där, eller äggen. Så går vi bort och lastar upp balarna. För det behöver vi ju göra också. För sen får vi ju köra och sälja dem. Nu känner jag att jag kanske ska börja hicka eller rapa lite. Ha en Coca-Cola här jämte mig så. Kolsyran.
Sådär, då backar vi ut. Perfecto eleganto. Sådär, då kör vi. Jag tror en vikt här. Japp, då har vi en vikt. Och så fint, fint, fint. Då kan vi börja bala fältet nu. Då ska vi hoppa på vagnen här på. Men det blir jättefint. Så vi ställer vagnen mitt i fältet nu. Så kör vi. Vi kör en timelapse när vi lastar balarna. För jag är inte världsmästare på att lasta balar. Så test snart. Där var jag tillbaka igen. Och nu har vi ju lastat nästan alla mina balar. Så det blir en fin kärra här. En fin stapel. Nej, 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 borta. Helvete, håller jag på med. Får inte förstöra den här fina skapelsen med den fina högen med balar. Det hade ju varit direkt obråkande tycker jag. Det blev jävla helt okej ändå. Det var inte världens snyggaste, men det var ändå rätt snyggt. Snyggare än vad jag gjorde sist gång. Då stod det ju åt helvete ut. Så. Då ställer väl min vikt här. Så vet jag vart jag har den. Nu slipper den stå ute i gräset. Jag kör på den. Så där, då var vi klara med att... samla upp bålar i tulla, bara 4 minuter, kanske 5 minuter. Det blir bra. Det här blev ju kanoners kanoners. Så vi tålar och ställer detta ekipaget här. Så. Så kör vi och parkerar för idag helt enkelt. Men detta här får bli allt för idag. Tack så mycket för att ni tittat. Glöm inte att lämna en fet tumme upp, dela, kommentera, prenumerera. Så hörs vi i nästa video där vi säljer alla äggen. Ha en bra dag. Hej då!